ActionAid ger tjejer som hejar på tjejer. Okej, först lite deppiga fakta direkt från verkligheten. Tjejer jobbar stenhårt. De utför 66% av allt arbete och producerar 50% av maten. Men de tjänar bara 10% av inkomsterna och äger ynka 1% av all egendom i hela världen. 1%? Seriöst? Så kan vi bara inte ha det. Det är orättvist. Och nu kanske du bara, jag önskar att det fanns någonting som jag kunde göra åt den här skiten. Tada! Igen. Det finns nämligen en grej du kan göra. Eller ja, det finns faktiskt två grejer som alla tjejer, och killar med för den delen, kan göra. Grej 1. Gå in på actionaid.se och köp en get i julklapp till någon du tycker om. Vad gör det? En get betyder en tjej som får det bättre. För en tjej som äger en get blir ännu grymmare och kan ta kontrollen över sin ekonomi och inte minst stärka sin status i samhället. Det är skitviktiga grejer som förändrar en tjejs liv. Och just det, du får ett snyggt kort att ge bort någon gullig typ i julklapp också. Grej 2. Sprid den här filmen. Posta den på din blogg, på Facebook, maila den till bästisar och de på ditt jobb. Så att alla fattar att årets julklapp är en get och att du är en sån som hejar på tjejer. Alltså, snabb repris. Grej 1. Ge bort en get i julklapp. Grej 2. Sprid filmen. Och kom ihåg, ta ingen skit. Massor av kramar och god jul från ActionAid.